Radio Bon North, see that Gamma. Well, not a micro cue prep. Das ist das erste Mal. Jag tror man rally on loggier, så tar och bränna. Tiger står markfrika. Det är tiger. Sprängde. De förstörde ner. Åh oh, jävlar! BTR mark, range accurate. Amen. Jag tog han. Okej. Jag ska bara bandagera mig själv först. Jag håller på där. Han är död. Försök ta sig runt, hitta respawn. Jag har blöd ut. Jag plockar upp medic, jag täcker. Tack. Varsågod. Det är den där mörksmannen. Ja, dör ni på en rally. Jo. Fan, hubben är inne på gammal sen. Jag ska kolla här det här tornet. Suger så hårt. 30 kulor missar allt. Same. 35 rally. Men de grävde ner en hela väg. MG död. Oh.
Oh fuck. Väst. Man tar in på väst. Fan är han? Han det är misstänkt över våningen på tornet. Sen en logisk kolonel får vi plats för det på marken. Jag tror han lät närmare. Så han får bra kanske. Eller har jag fel? Jag ser någon där uppe tror jag, men jag tror inte han kan sitta ner i. Kanske han kunde då. Måste ha varit han. Ja. Jag prova igen. Jag på en gång. För time's the charm, am I right? Mhm. Ja, jag har många bandage kvar, så det är bara att köra. Tror man ska ta fragmen på honom. 30. Vet du vad jag tänker? Vi byter position. Ja, ja. Jag har att han gick iväg. Eller kollade någon annanstans. Men han är full på... Ta lite stormerna. Och få där fjärstrops. På 25 fps. Kolla sydöst. En av dem, ja, men inte den här. Granat. Jag är jävligt nära. Alltså jag vet inte den svart jag spelar, jag är trött. Jag är bara grinig. Det är en till sydöst. Ja, jag ska försöka ta en bandagera nu. Ja, jag tog han men en annan tog mig. Ja, ja. Det är mycket de har folk. Man ska placera ett hamn om mig. Sätt på två bara. Två. Har de inga spawns eller? Har de bara rallys? Jag tror vi kan döda en hel spawn. Var redo att ringa. Redo.
Tacka, tacka. Det är bra va. Behöver inte tacka va. Han gör ju bara mitt jobb va. Salt. Om du inte anställer våran terrorledare. Grand-terrorledare. Wow. Låter rätt intressant ändå. Ja, han går upp för att se. Hurra, rush! Superbra va, just nu. Det är ett MG nästan, jag tittar på. Men radon kanske är akut i så fall. Död. So any of us start blank. Rakt söder om mig, tre pers. Cannot trade that man. En dö. Två dö. En till nere i ravinen. En till i ravinen, den andra rör sig nordväst längs med ravinen. Låt sig stanna det bra av nu. Här kommer vad hela är. Ja, den ligger inne. Pick honom. Fan vad suppression är bullshit. Det är två kvar. Jag slänger en spräng. Två tinder där. Fyra tinder. Har inte gett upp. Hub, jag har hub på mig. Eller jag nedanför backen här i ravinen. Ögon på den. Ja, okej. Copy. Ja, rakt där. Vi vill pusha den. Den är accurate. Archie är stöd. Alltså radion som har markerat mig i en hub. Eller båda där nere. Jag är nere. Why? Why the fucking GL.
Cube, ska jag hela dig lite? Ja. Ser lugnt ut. Den är precis bakom. Där ja. Där kan... Ja, nu ser jag ju. Ja, vi spelar just då fint. En i hubben död. Aj, det var en till som låg där tror jag med pistol. Radio Bravo. Fick radion än, va? Gräv. Till kapten nästa. Han är. Tack för hjälpen att du ser. Nu vet du vad jag ska göra nästa gång i alla fall. Cube, du törst eller upp? Det är någon som gräver den här ammoboxen. Fan, två magasin. Taget. Ska vi få upp en ammo-box alldeles utanför farmstead då kanske? Och till hub. Tackar, tackar. Kan vi göra. Vänta, jag har inget. Jag tror jag har lite ammo på mitt spel buggat, för jag hade inga ammo till pistolen heller. Den har jag inte använt. Jag har sprungit så jävligt så jag trillade ur någon magasin i fickorna. Som blir av nu. Peter 80 åkte ner för väggen. Ja, jävlar som han. Bra, ni får blida. Varför hoppar han upp och ner sådär? Är det inte den här buggen då, när de blir hoppa så här? Nej, han bara typ... Jag vet inte fan. Ja, en dog i alla fall. Jag ser att filaget är lite tröga. De har inte smärkt, jag sprängt radion. Titta ju rakt! Välspelat. Very good. Squad 2, best squad. Squad 2, best squad. You're 14 and 16, man. Special. Nej, look at squad.